este lundre vidare. Ella tittade på väckarklockan i sin säng. 10:04 visade den. Kraa, kraa. En sista gång tittade hon sig runt i rummet för att se att den mystiska kvinnan verkligen var försvunnen. Så andades hon ut. La sig ner och drog täcket tätare kring kroppen och efter en stund hade hon somnat igen. Morgonen därpå skyndade Ella in till sin mamma. Hon tyckte att det var skönt att berätta för sin mor vilken underlig upplevelse hon hade haft under natten. Kra, kra. Men det som mamman svarade gjorde Ella förskräckt. Vad sa mamma? Hon sa... Då var det väl henne jag skulle ha släppt in. Men då? Vad menar hon med det? Det undrade Ella också. Hennes mamma svarade... Jag vaknade i natt, förstår du, av att någon bankade på vår ytterdörr. Men då sängen var varm och skön tänkte jag att om någon verkligen ville mig något skulle den personen knacka en gång till. Innan jag somnade om tittade jag på klockan och den visade 10:04. Ella drog efter andan. Det var exakt samma tid som hon hade sett den mystiska kvinnan i hennes och systers rum. Då förstod hon att det var sant. Äntligt ryslig spökhistoria. På min ära, det var inte dåligt. Mina komplimanger också. Charmerande berättelse. Ja, men att berätta spökhistorier tar mig samma krafterna. Nu måste jag nog vila mig en stund. Godnatt. Det var typ en... Det var inte vanligt.